Djurgården tar emot Modo i den andra elitserieomgången. Djurgården vann seriepremiären i Jönköping mot HV71 och Modo, de förlorade på hemmaplan med 1-4 mot Frölunda. Modo startar i ett rasande tempo och har det största puckinnehavet i början av matchen. Men det dröjer inte länge förrän Djurgården lyfter upp spelet och här är Patrik Selin nära med Mikael Tellqvist i Modos mål räddar två gånger om. Modo skulle ändå få ett välförtjänt ledningsmål. Per-Åge Skröder skjuter och Niklas Dahlsson lägger in returen i öppet mål bakom Gustav Vesslau i Djurgårdens kasse. I början av andra perioden är det mycket nära att Modo utökar sin ledning. Fredrik Andersson skjuter på Vesslaus axel och pucken är på väg in i mål. Men Holmqvists klubba är lång och han slår undan pucken på tennis. Samma Holmqvist tappar lite senare pucken till målskytten Niklas Danielsson som blir fri. Men den här gången räddar Vesslau. Det är Modo som leder spelet men drygt 14 minuter in i mittperioden får Djurgården powerplay och de tar vara på det här läget. Daniel Tjernqvist skjuter på mål, pucken studsar till Karl Klubertans som slår in kvitteringen. 1-1. I den tredje perioden är det två vinstsugna lag som går ut på isen men det är Modo som får den bästa starten och återigen tar ledningen. Erik Nyström ger Fredrik Andersson öppet läge och han gör inget misstag. Några minuter senare är det dags igen. Jonas Lehtivuori skjuter, Mårten Madsen styr in pucken till 1-3 och Modo har grepp om matchen. Djurgården pressar på för att få en reducering och i slutminuterna tar de ut målvakten. Men hoppet dör snabbt och Niklas Sundström passar fram till Niklas Danielsson som skjuter in slutresultatet 1-4 och han gör sitt andra mål för kvällen.